Oi, i dag så är det tisdag och jag har fått ett par autografer idag. En från Sverige och en från Tyskland. Så jag tar och börjar med att visa upp den från Sverige. Och det är en skådespelare som har en lång karriär bakom sig. Han har bland annat varit med i Ingmar Bergman-klassikern Det sjunde inseglet. Och han hade en pytteliten roll i den och sen har han varit med i fler filmer också. Och han har varit med i tv-serier också, Rederiet och Ärliga blå ögon. Och sen håller han på fortfarande. Han har bland annat varit med i Rebecka Martinsson, den här serien. Och här är han, Lars Lind heter han. Och hon har skrivit en hälsning här i hörnet. Emil, lev väl. Önskar Lars Lind. Hon har signerat bilden där som ni ser. Den här bilden, den är från någon. Tror den är från någon sån här teater om man är med i. Jag är inte säker, men jag tror det. Sen en nästa. Är det en sångerska som också har hållit på ett litet tag, men är hon Francine Jordi heter hon, från Tyskland. Det är hon själv som har skickat här, signerat i idolkort. Hon har signerat bilden här som ni ser. Sen är det reklam för en av hennes skivor på baksidan där som ni ser. Sen fick man på autografer idag i alla fall, så det var inte dumt. Men det är bara för den här gången, så vi ses igen i nästa video. Sköp på er.